nuvarande SHL-spelaren Jakob Lilja åtalas för misshandel efter en crosschecking i Hockeyallsvenskan för nästan 2 år sedan. Det var i mars 2015 i Skånederbyt mellan Malmö och Rögle som den dåvarande Rögle-spelaren Jakob Lilja crosscheckade Malmös Jens Olsson i nacken. För överfallet har Lilja redan dömts och stängts av i 10 matcher genom hockeyns egna regelverk. Men sista ordet blev inte sagt med det. Nu har åklagare väckt åtal för misshandel. Det är så när det gäller sport och kontaktsport att det är klart att man samtycker till en viss grad av våld. Annars skulle man inte kunna utöva sporten, men någonstans går gränsen för vad man kan samtycka till. Och i det här fallet så anser jag att det är fråga om en misshandel. Lilja spelar nu i Linköping och uppger på klubbens hemsida att det är beklagligt att ärendet går vidare. Rättsexpert Sven-Erik Ahlhem menar att många sporter har en särställning mot samhällets regler, men att det också finns en gräns. När man ger sig in i leken så får man leken tåla. Men då är det de tacklingar som är förutsatta ske. Och går det flagrant över den nivån, då riskerar man att få en bedömning av en åklagare. Alltså med andra ord, man ska inte ha en frizon inom idrotten där idrotten själva bestämmer normerna och vilka repressalier som ska utdömas. Om vi börjar blanda in vad folk utanför ishockeyn, utanför idrotten tycker om det hela, då är vi ute på riktigt jobbiga marker. Ishockeyn har ett bra regelverk. Ishockeyn straffar de som kliver över gränsen på ett väldigt bra sätt. Det borde räcka. Det ska räcka.